den äldsta typen av organiserad fattigvård, den sköttes av kyrkan. Inom kyrkan så fanns tanken på goda gärningar och att man skulle visa omsorg om fattiga och sjuka. Och det här ledde till att man hade olika platser där man tog emot och tog hand om fattiga och sjuka. Ett sånt här ställe var ju hospitalen. Och hospitalen var egentligen till för personer med lepra eller spetälska. Men när den här sjukdomen försvann så fanns det plats för andra personer på hospitalen. Och det här ledde till att hospitalen blev, kan man säga, en blandning av fattigstuga, ålderdomshem och sjukstuga. Och så här var det fram till början på 1800-talet då hospitalen alltmer blev en plats för personer med sinnessjukdomar. In i städerna, där var det stadens styrande som ansvarade för fattigvården. Och det här gjorde man genom att ha ett fattighus och genom att ha ett barnhus. Det kunde också finnas privata stiftelser som drev både fattighus, barnhus och skolor för fattiga barn. Men när det gällde vuxna människor som man ansåg kunna arbeta, som inte till exempel var handikappade eller hade andra typer av funktionsnedsättningar som hindrar dem att arbeta, det var man lite hårdare. Så man fick till exempel inte bara driva omkring på stan utan att kunna visa upp att man hade ett arbete. Och man fick inte heller tigga hur som helst. För då kunde man bli dömd till straffarbete och bli skickad till ett så kallat tukthus. Ett annat sätt att styra upp tiggeriproblemet var att man helt enkelt organiserade så att man fick ansöka om så kallade tiggarpass. Och det innebar att man som tiggare bara fick tigga inom ett visst område. Och om man till exempel inte kunde visa upp ett sånt här tiggarpass men tiggde i alla fall, ja, då kunde man också bli dömd till straffarbete och bli skickad till tukthuset. Och i Göteborg så låg tukthuset i området som idag är Stampen. Och idag så heter det huset som var tukthuset, det heter Gullbergsbrohemmet, och det finns fortfarande kvar idag. Utanför staden, alltså på landsbygden, där organiserar man fattigvården lite annorlunda. Och det här berodde lite grann på att det egentligen inte fanns någon arbetsbrist ute på landet, utan det fanns alltid något att göra inom jordbruket, i alla fall fram till början på 1800-talet. Så det här innebar att barn till exempel alltid kunde sätta sig i arbete. Och fattiga eller föräldralösa barn, de blev utplacerade på gårdar där de fick arbeta. Och ibland så organiserade man den här utplaceringen av barn, eller utackorderingen, genom auktion. Att man helt enkelt auktionerade ut barn. Och det fungerade så att den som begärde minst betalt för barnen, de fick ta hand om dem. Och sådana här fattiga auktioner kunde också finnas in i städer. De gamla och personer som inte kunde arbeta, som fanns ute på landsbygden, De satte man oftast inte i fattighus som man gjorde inne i städerna. För det var lite svårt att organisera fattighusen ute på landsbygden. Vem som skulle betala för att bygga ett fattighus och vem som skulle betala för driften. Istället så tyckte många landsbygdskommuner att det var enklare att man skickade runt de fattiga mellan gårdarna. Så att de fattiga fick vara på en gård under en period och sen så fick de gå vidare till nästa gård där de fick vara, där man tog hand om dem. Och det kallades för fattigång. Det kan också kallas för sockensgång eller för rotegång. Och det beror lite grann på hur man har delat upp det här området som de fattiga ska vandra omkring på. Både socken och rote, det är en form av områdesindelning.